tequila. Okay. Tjena hörni! Idag är vi här för fan! Med den efterlängtade 200-specialen. För att jag fick 200 000 på Insta. Därför ska jag och kandidaten här, vem är du? Jennifer. Vi ska fira det med att köra en drunk get ready with us. Och vi har inte börjat shotta eller någonting. Och som ni ser har vi vår kompis med här. Som har fuckat mitt liv några gånger. Och jag ska säga att jag har aldrig tagit tequila. För att jag är livrädd. Jag har bara tagit ren såhär vodka. Så att tequila inte... någonting jag provat på. Nej, men vi har bunkrat upp med salt och så. Och vi har den här bakom också. Vill du komma fram? Som kommer vara den som ställer frågorna och sånt. Så att vi vet inte vad hon kommer ställa. Jag är jättenervös. Alltså jag är så nervös. Jag sätter som en gris. Jag med, alltså jag håller på att dö. Det kommer gå bra, det här kommer bli skitkul. Om inte ni uppskattar den här videon alltså. Fy fan, då åker ni på stryk alltså. Men vi tänker att vi startar upp allting med att ha en tequila shotta. Bara för att liksom inviga. Jag vet inte ens hur man gör sånt här. Så. Och jag får inte ens dricka. Jag kan ju lukta om det. Jag får inte dricka egentligen alkohol eller äta för mycket salt. Men oj. För jag äter medicin. Den som Bella åt för. Hur stor ska vi ta då? Inte stor, stopp. Så jag här. Ta, nej. Det där är jättestor. Det där är ju en vanlig shot. Nej, fast jag tar mycket mindre. Alltså tequila är lättare att shotta än en vodka shot. Okej, är ni redo tjejer? Nej. Vänta, jag kommer igång. Vänta. Mentalt förberedd för det här alltså. Alltså Jennifer har varit så fucking nervös för det här. Okej, är ni redo? Skål för att skämma ut sig för svenska folket då. Vem så jävla kompisar är det här alltså? Det var inte så farligt, eller hur? Ja. Lego! Kan vi ta en till då? Okej, men nästa shot om... vi får se om båda tar den, för det är en jag har aldrig och Amanda kommer få välja här. Oj, det där var en stor. Ja, det blev jättebra. Vi börjar... Nej, Jennifer! Och grejen är att det är ju lillördag idag. Det är liksom onsdag. Så att jag ska ju till skolan imorgon. Vi kör en story time om det inte är för grovt. Alltså, på allting. Eller det får man ju välja om att berätta om man inte vill. Så får man ju köra en till. Men vi börjar med en basic lite såhär. Jag har aldrig legat när jag var full. Ingen kommer undan den, nej. Kör! Nu kommer jag sitta som en jävla konstig. Tror du att vi kan bli påverkade på det här? Jag tror typ inte det. Nej, vi tar en till. Vill ni flytta från Sverige och bo utomlands eller vill ni bo här i Sverige bara? Oj, vad svårt. Alltså jag känner att jävlar. Ja. Ingen. Ja. Jag känner att jag vill inte flytta permanent utomlands. I så fall kanske bara sönder ett år eller något. Men jag skulle gärna vilja köpa typ lägenhet i Spanien eller sådär. Det hade ju varit en dröm. Så man har liksom ett landställe någon annanstans. Men jag skulle aldrig vilja flytta härifrån tror jag. Alltså grejen är... min tutte mitt drömyrke är ju mäklare i USA. Så jag hade ju velat flytta till USA för att bli mäklare i så fall. Men... det är fan stort alltså. Om man lyckas med det. Ja. Är man ju... Men att... nej, jag tror jag skulle vilja bo här. För först har man alla sina vänner, släktingar, allting här. Så jag skulle typ inte vilja flytta bort. Plus USA är så jävla fakt. Alltså så här, vadå? De kan gå runt och skjuta varandra hur som helst. Och det är liksom, det är typ inga alltså så här, rättigheter och... massa, jag är inte jättekundig men alltså jag skulle hellre vilja bo i Sverige då. Alltså jag mår så illa när jag känner den här lukten av tequila i min kroppglas. Men jag tycker typ inte den var jättesmakad med vanilj typ. Men alltså, vanilj. Är du galen? Nej, jag smakade typ vanilj. Har du vaniljkräm på händerna eller? har ni legat med samma person? Eller personer? Ja! Det är vad vi ska dricka. Vi är bukisar vi. Du behöver inte dricka, det är bara en fråga liksom. Ja just det, ja. Vi börjar ju lugnt nu. Ja, så det är sen stegrar vi. Ja, exakt. Vad har ni för killsmak? Om ni får alltså, typ beskriva er drömkille. Vi skiter i drömsmak. Eller? killsmak. Ta typ drömkille. Okej. Okay. Insida och utsida. Men insida är ju typ så här standard. Så här, fin, lojal. Fast, alltså, respekt. Ja, med så sånt. Men jag tycker någon som bjuder på sig själv. Alltså det har man ju på senaste. Alltså någon som vågar bjuda på sig själv. Typ alltså vågar skämma ut sig. Vågar ta för sig. Det är ju alltså, så här, en jättestor grej som jag har insett på senaste. Alltså det är inte kul med någon som inte... alltså som bara en typ sitter. Det är sant. Jag vill ha någon som får mig att skratta. Alltså så här som man har roligt med. Man ska inte bara liksom ha en bästa vän som pojkvän liksom. Men det behöver inte vara att den har jätte... alltså humorn är viktig. Men alltså det är mer att man
kan ha kul med den. Mer än att den ska vara rolig. Alltså såhär, om jag skaffar en partner i framtiden, då kommer jag inte vara som jag har varit de här tråkiga paren som sitter hemma och bara jag vill vara de här crazy som bara wow, som alla bara, så de är fan sköna med varann. För att man missar så jävla mycket annars om man bara sitter och gulligullar hela tiden. Men utseendemässigt skulle jag säga, alltså min dröm kille, han har brunt hår. Utseendemässigt nu? Ja, antingen mittbena eller lockigt hår. Och sen har han gröna ögon. Ja, vad bra. Jag gröna ögon. Alltså det är min drömkille, men den kommer jag aldrig få, så det är bara att skippa. Alltså jag faller ju mer för brunetter. Ja, men det är jag med. Men sen så finns det jävligt snygga blondiner också. Men mittbener har jag ett litet extra tycke för. Ja. Som andra tjejer har. Ja. Jag vet typ inte. Är man jag vet inte varför, men jag börjar falla för gulliga killar och inte snygga. Så att, är du gullig? Ja. Som en liten pojke alltså. Ja, fast lite lammkött. Nej, inte lammkött. Men... Okej, jag har en fan en fråga. Den äldsta du skulle kunna vara tillsammans med. Hur gammal är han? Tillsammans? Ja. Tänk just nu, inte om 10 år. Nej, alltså idag. Just nu, idag. 00. 00, ja. Okej. Och just jag vill säga det också, att vi är 18 år. Så att anmäl oss inte till SOS, för att det här är lagligt. Tack. Det är därför jag inte är med, för jag är inte fyllt 18 år. Precis, jag får vara med i augusti. Då jävlar. Ja, men Bella, du då? Vad älskar du? Alltså, jag skulle typ kunna säga 99, men det, alltså, när jag tänker på att min syrra är 99. Ja, det är det. Så blir det jättekonstigt. Ny syster som är. Ja, för att vi är liksom 18. Alltså, det är ju inte konstigt om en 18-åring är tillsammans med en 21-åring. Liksom. De fyller 22 år. Men, ja, jag vet inte. Jag säger väl också 00 bara för att min syrra är 99. Alltså, det är bara så här. Och det skulle kunna vara hennes kompis. Man bara, nej, tack. Skippa gärna. En i min klass är fan tillsammans med 98. Oj! Det är sjukt. Jävlar. Och hon och de blev tillsammans. Alltså de vart datum, så vart de i november eller december i år. Oj. Så hon var 17? Ja, hon är 18 nu. Jäklar. Okay. Yngsta då? 03. Alltså jag har ju alltid varit den där som... Ja, 07. Nej. Jag har gillat lammkött och sånt, men alltså jag känner att den fasen är borta. Så 03. Bra! Japp. Men 03. Jag tycker verkligen typ inte ens... Alltså, jo okej, det kan jag inte säga någonting emot. Jag tycker 03 är attraktiva så, men jag typ... Jag vet inte, jag tycker typ inte de, alltså jag kan inte se dem att vara tillsammans med. Nej, inte jag heller. Det känns mer som bröder för mig typ. Men det beror på vem. Om alltså, det inte är någon jag inte har någon så här relation, alltså så här vänrelation. Om ja, det men, är någon helt främmande, då kan jag. Men är det någon så här kompis på något sätt, då jag ser bara som en brorsa liksom. Ja. Med 03 av någon anledning. 02 är däremot bättre. Ska vi ta en tequila shot nu eller? Jag tar en fråga som ni behöver dricka på. Okej. Okay. Eller någon kanske behöver dricka på. Om ni inte vill svara på den här måste ni ju dricka. Ja, okej. Okay. Namedroppa sämsta ligg. Ja, jag har... Aldrig i livet! Wow! Någon till ni dricka då? Oh, jag kommer inte namedroppa. Fuck vad fittig man är om man gör det alltså. Ni som vet, ni vet kan jag bara säga. Nu har jag en ganska stor. Alltså grejen är att de här glasen är typ 8 centiliter. Så att, alltså, ni får inte tro att vi inte tar någonting. Det här är jättemycket för mig, tack. Ja. Men du kan inte garva. Det här är jättestort, jag klarar inte av det här. Jag kommer få på läpparna, så kommer jag smaka av det här sen. Och så kommer jag dö efteråt. Sluta garva. Skål för våra sämsta ligg då. Sluta lä. Vad gör du? Jag får väl ta. Hon bara garva, jag kommer spotta ut det här med garvar. Vad gör hon? Jag kunde inte ta för att jag fick det på mina du läppar. Du tog ju inte! Men det började svida på mina läppar! Det jag menade var ju bara saltet som tog. Ja, jag tog det hela. Nej, jag hade bara salt och det smakade skit i munnen, det var fan värre. Du får inte såhär börja smaka, du måste bara lägga det. Ja, men jag gjorde det, men det var för långt bak så jag nådde inte. Men kör igen då. Du kommer inte undan alltså. Men då måste jag så här. Botten upp och resten i håret. Alltså grejen är att jag har ju brown lift och fransförlängningar så att jag... Brown lift och fransförlängning. Så att jag kommer ju liksom sminka mig på 5 minuter. Men jag ska försöka typ såhär dra ut på det och göra ögonskugga. Men ni kan ju börja lägga primer. Så då måste jag ändå sjunka in. Sam. Ta din shot. Men jag håller på mannen. Tog hon den? Ja. Starkt bruttan. Vem av er är fjolligast och måste vi göra varför? Ja, det är, gud jag tänkte det, bara pekar på mig, då vet jag inte vad jag gör. Nej, det är jag. Det är 100% ungefär. Eller alltså, det beror på hur man definierar, alltså fjollig. Fjollig inom vad, typ? Alltså jag tänker så här, om en fjolla, det här låter ju jättedåligt, jag låter som världens förebild, men så här, att man inte vågar göra grejer. Och då blir det så här, ja, man blir en fjolla. Alltså det ska inte vara så. Det är inte bara det man tycker att typ, allt är pinsamt. Nu kan jag inte göra det här. Ja, men exakt. Alltså, no.
Så är jag ju inte, men jag är ju mer fjollad kring att jag inte vågar. Fast om vi tänker så här, om man, vi säger träffa killar. Ja. Det är ett bra exempel, att hon är fjollig när det gäller att träffa grabbar. Alltså hon är såhär, nej. Typ. Ja, men typ om någon skriver. Nu börjar det bli varmt här, hörni. Hur var ert första strul och vad hade ni för koppling till den personen? Oj, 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 oj. Alltså, var det bara någon random fest? Hennes är så fucking rolig. Alltså, känner ni den här killen innan? Alltså... Min är så jävla rolig. Ja. Det är så här riktigt P12. Ingen aning vem det är. Det här är så jävla pinsamt att säga, typ. Men jag gillade en kille som jag... Nej, jag kan inte säga det. Men jag gillade i alla fall en kille. Ja, jag gillade i alla fall en kille som jag träffade när jag var iväg på en sak. Skulle, eller så, komma hem och lalala. Och så skulle jag och mina kompisar ändå åka till, vad heter det, en sak som, jag vet inte om ni kommer ihåg vad det heter. Elverket, nej vad heter det? Ja, jo, elverket. Var inte det på Lidingö? Jo. Alltså fy fan, det är så kul. Och då så var jag där med mina kompisar. Och så, jag hade aldrig skruvat förut, så jag var så här jättenervös för jag, om jag skulle göra det första gången med den här killen som jag gillade. Då var jag så här, jag vill inte att han ska döma mig, jag måste ju fan veta lite hur man gör. Så då, som man gör på elverket, så gick jag runt där, eller gick jag, då gick min kompis till en kille och bara, vill du strula med henne? Och han kom till mig, hans kompisar kom till mig och bara, vill du strula med honom? Och så började vi strula. Och jag har ingen aning om vem den här grabben är, alltså ingen koll, men ja, det var på elverket när jag var typ 11 år typ. 12. Det var så fucking kul, alltså jag kommer ihåg det. Mitt första strul var typ på riktigt mitt första ex, tror jag. Skit. Nej! Det var det inte alls! Shout out till Huddinge för helvete. Nej, ja, jo, nej, det var en kille jag höll på med lite då. Jag tror det. Jag pussade ju folk typ såhär i femman. Men det var ingen strul. Nej. Alltså min connection med han var väl bara såhär. Vi hade typ matchat på Jubo eller vad fan det är. Och så, jag vet inte, Nelly hade matchat med en annan kille typ och någonting. Så träffades vi fyra och jag vet inte vad. Jag tror vi blev tillsammans också, blev inte det? Jo, vi har ju en, jag tror jag berättade också en historia därifrån. När jag, Lina och Bella åkte för att träffa den här grabben. Nej, utan våra, vad fan kan inte jag fatta, utan att våra föräldrar inte visste om det. Så ringer jag och sätter jag i Huddinge och då kommer de och hämtar oss och vi får typ utgångsförbud. För det här var typ klockan... 12 på natten. Och vi var typ 12. Ja. Nu börjar jag lägga här. Är du full eller? Lite grann. Jag känner absolut ingenting. Men jag tog en nyss, ta en till. Vad är er body count? Hur många ni legat med? Om ni inte vill svara får ni dricka. Alltså Amanda! Det här är min femte, så jag kommer ligga på backen snart. Det är min fjärde. Ja, min body count kommer jag inte säga för att folk är fucking dumma i huvudet och slutshamer för vad som helst. Skulle jag sagt en skulle folk bara, skulle jag sagt 20 skulle folk bara, oj jag skulle inte... Ska du dricka den här eller? Ja, Jennifer, du vill inte heller droppa din bodycount eller? Nej. Alltså grejen var att jag sa min bodycount i höstas. Det var ju 5. Nej, det var det inte va? Jo. 5? Det var det. Ja, jag vet inte. Nej, men grejen är såhär, jag tycker folk är så fucking töntiga med bodycount. Och såhär, jag kan inte vara tillsammans med en tjej som har legat med så här många. Alltså det spelar ingen fucking roll, alla har ett förflutet, kan folk bara fatta det eller? Mm. Sen går de själv där med typ såhär 25 i bodycount. Det värsta är ju när människor som har, alltså typ, vi säger 40 pers. Ja, men killar som har, eller människor annars som har höga. Och sen är någon typ har legat med typ 10 pers och de bara, alltså jag hade aldrig kunnat vara tillsammans med sådana här. Man bara, men du då? Vill ni ha förhållande just nu? Alltså grejen är såhär, typ. Man vill typ inte det, för att man vill kunna göra vad fan som, alltså såhär. Det hade varit, alltså nej, för samtidigt så vill man, alltså när man tänker på att sitta och mysa och bara kunna gå hem till någon eller typ kolla film. Man blir kär av tanken. Man blir typ kär av tanken. Men man blir kär i kärleken tror jag. Var själv. Alltså jag har ju varit singel nu sedan 2019 i somras liksom. Ja, jag har ju varit singel sedan 2003 men. Ja, exakt. Ja, i alla fall. Så det blir så här, det är klart som fan att jag skulle, skulle vilja ha kille. Men jag vet inte om jag är redo att släppa in någon. Ah. För att ja, det har varit, ja. Du mår bra som, alltså ja. Du... Mår bra med hur ditt liv ser ut just nu, eller? Ja. Exakt, men ja, jag vet, alltså det är klart, fan det är så jävla svår fråga. Det är klart man kan sitta här och bara nej, och sen när man väl träffar en kille som man verkligen gillar så bara fuck. Ja. Jag vet inte, helt ärligt. Var så tappar ni oskulden? Vart? Hemma hos vem? Ja, men, ja. Där? Nej, jag tappar den i jakan. Nej,
Jakan. Nej. Men då måste du dricka. Nej. Jo. Nej. Jo, jag bestämmer. Ja, Bella hade ju hemma hos sig. Ja, men det var den här sängen. Med mitt ex. Oj, färgen. Mm. Nej men gud, jag kan inte. Åh, vad blek jag blev. Kamerajäveln dog, så vi får ta min gamla. Men det får fan bli bra alltså. Det är bra att man har en extra kamera. Nu ser jag ännu mer röd ut. Jag ser jätteblek ut. Jag är jättevarm. Nu ska jag bika upp och säga. Jag ska lägga lite upp huvudet. Vänta tills hon har druckit. Foundationen kommer i sten. Vad bra. Sjukaste stället ni har haft sex på. Om ni inte vill svara. Ja, den där vi kan svara. En säng. Ja, du svarar en säng. Och du bara vill svara på det? Ja, det var i min moppebil. Ute i en skog. Knulla jag gött. Nej, men där låg jag i alla fall. Det var min första moppebil också. Inte min andra, utan min första som jag hade. Om ni kommer ihåg den. Och den stenade verkligen. Okej, det här är en fråga till dig Bella. Om du inte svarar får du dricka. Okej. Det är inte värsta frågan. Vad kostar din bil? Okej, jag kommer inte säga hur mycket min bil kostar. För att jag känner att det är my business. Och ja, det är bara onödigt att få prata om pengar. För folk får ju damp vad man än säger. Så, och jävlar i helvete vad stor den blev. Vi tar den här för min bil. Jag är bara duktig att göra det här. Alltså det är så äckligt. Vi ska pausa lite för vi måste få det här att kicka in. För att vi fortfarande typ nyktra. Fan vad springer du till video. Och vi har ändå tagit 6 tequila shots. Ja. Vi känner ju att nu börjar det komma upp och se. Nu hörni, nu börjar man fan bli lite påverkad. Jag ser som ett lik. Jag har tagit totalt, vad blir det, 6 tequila shots och 2 vanliga. Och jag börjar bli lite lullig nu. Jag har tagit 6 tequila shots och 3 vanliga. Ja, vi har tagit lika mycket då. Gud vad snygg jag känner mig. Bella, du, hur mycket, alltså 1-10 då? Hur full jag är? Mm. Ja du, det börjar fan stiga fort nu alltså. Här jag är typ en 2 skulle jag säga. Ja. Eller? Men är du dum eller? Drick fast nu. Jag känner, med grejen är såhär, jag känner ibland inte typ. Alltså nu känns, alltså min förmåga känns seg men jag pratar, alltså min hjärna går i. Ja, jag har i alla fall tvingat i dem lite shots under tiden. Och vi har tagit vanliga shots också så att det inte ja. Bara att killa för då hade vi dött. Never have I ever hånglat med en tjejkompis. Det där vill du bara för att vi ska dricka. Någon behöver bli full. Man börjar. Vilka jävla förebilder. Mm. Roliga, vi sitter inte ur glas utan vi sitter i varsin. Fan vad äckliga. Fan vad äckliga. Sitter vi och dricker liksom. Fräscht och nice. Jag har redan lagt concealer och vad heter det? Foundation. Så nu ska jag lägga lite bronzer. Hur går det med boysen tjejer? Ja, det går ingenting tycker jag. Det går ingenting tycker jag. Nej, alltså det går verkligen bra eller dåligt. Eller, alltså. Jag lägger den här. Den här. Ja, vad tar du? Inte du! Hon säger att hon är 2 och hon sitter och bara. Vad fan ska du hålla på med det i 100 år eller? Nej, jag har aldrig fejkat en orgasm. Såklart vad fan jag har. Jag har faktiskt aldrig. Men fuck off! Jag har faktiskt aldrig gjort det. Aldrig? Nej. Stark. Faktiskt inte. Kommer du inte? Nu är roligt. Jag har aldrig haft sex under skoltid. Har ni det? Nej. Det har du visst det. Vad ljuger du för? Alltså i skolan. Under skoltid, du har bara åkt hem istället. Nej. Joho, du har säkert åkt hem. När jag har skolan och legat med typ. Eller. Du får pipa henne. Det har du visst. 100% du har. Nej. Det är inte när jag gick i nian för fan. Nej jag har inte. Fan stirrar ni på mig för. Hallå, hur ska man lägga den här eller? Kör bara, testa bara lite. Nu lägger jag concealer här. Oj, lite. Åh gud, jag håller fast den här. Oj, tror du det är highlighter eller på vart? Vart ska du bror? Här då? Men syrven har lagt det andra strecket eller? Men, bort! Vänta. Okej. Jag har aldrig haft fejkkonto på Tinder. Nej, varför nej. Var har man det för? Jag kan inte ligga still. Oj, det ser som att jag har fått sot i ansiktet. Hur lägger jag? Wow! Jag har aldrig kört anal. Nej. Drick om du har och inte drick om du inte har. Alltså, ja, okej då. Usch, jag kommer ångra. Alltså när jag ser det här när jag redigerar så alltså, jag kommer fan ångra allting jag kommer sagt. Fan ångra. Nej. Jag har aldrig haft en sexdröm om min killkompis. Nej. Du kan fan dricka. Ah! Story time. Jag måste aldrig ta den här för fan. Alltså vi skiter i tequila helt ärligt. Alltså tequila smakar fan bajs alltså. Usch, vem dricker en tequila?
Alltså, ew, kan vi byta kamera? Usch, nej, skitful, jag hatar den. Men gud, mitt, varför zoomar jag? Jag har aldrig hållit på med någon yngre. Men, nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Ska man dricka om man inte har... Ja, men alltså, snälla, inte året. Alltså, det är inte år, på året. Men du menar att det är på året? Alltså, det kan inte vara... Alltså, jag har på med någon 03. Inte 03 år... från november. Nej, nej, det har jag inte gjort. Ja, jag har på mig fucking 05, alltså, tjena. Vänta, jag måste lägga på ta mer. Jag ska göra eyeliner, vänta. För att det ska bli lite action, för fan. Men hallå, jag har hittat min borste som jag, den är vit. Den som jag hade nu, som jag gav dig. Åh, gud. Hej, bönbollen! Hallå! Var är borsten jag gav dig, det? Det är bönbollar. Shout out till Otto. Vad ful man är när man är full. Jag vet. Men jag hittade det rätt. Jag hittade det rätt. Vad fan är bön där? Gapa. Aj, mitt rövhål. Nu ska jag ta lite Morphe palett här och lägga lite ögonskugga. Det kan gå åt helvete, men jävla. Nu rör jag en flit. Jag har aldrig muttpruttat under sex. Nej. Jo, då har jag. Men så måste jag dricka. Motprodukter. Måste jag dricka. Ta en liten shot bara. De vet att de lurar en. Hej! Vill du komma hit? Här luktar det sprit. Här luktar det sprit. Vill du dricka sprit? Vad käften om man. Jag har aldrig kissat ut den när jag har varit över 15 år. Men den får ju båda dricka på. Ja. Ja, jag ska lägga eyeliner. Jennifer, du kan inte hosta. Jag kan ju säga, jag har varit förkyld. Och problem med min hals i två års tid. Och corona har funnits ett år. Och jag har haft corona två gånger, så jag har antikroppar. Så att jag har inte corona. Bara så att alla vill veta det. Och nu spyr hon. Ja. Alltså, jag kommer inte dricka med. Jag kommer inte dricka med. Jennifer, du ska ta. Ja, jag ska ta. Men jag måste bara chilla lite. Ser ni, guys? Jag håller koll på dem så att de inte fuskar. Jag kan tacka Amanda för hela videon, alltså jag kommer fram och som en fitta imorgon. Jo! Jag vet inte med bärnastigen! Ah, vad ful eyeliner! Åh, käften! Ge mig en pomerans! Ge mig en bomelung! Får jag rita på dig? Ja, fuck. Nu håller jag på att ta bort här så att det inte är någon färg. Blunda. Men jag måste ju ta bort det först. Nej, det gör inte det. Jag sitter det där är det fulaste jag har sett. Ja, exakt. Och käft det för. Jävla fit eyeliner. Nu jag hatar skit. Blunda. Jennifer, du kan inte ens. Jag vill ha själv. Jag vill inte ha... Nej, jag vill ha själv. Blunda. Jennifer, jag vill göra själv. Du kan inte ens. Fan. Vad sa du? Ja. Håll käften, alltså fluffy, I'm gonna die. Jag har aldrig haft en trekant från vår kära vän här som frågar den där frågan. Ja, Chris är min fucking bror. Jo, Amanda, hjälp mig, det här går inte bra. Ska vi köra en storytime eller? Nej. Jo, jag tycker det. Okej, okay, jag kommer ångra mig. Vi var på ett krök. Och jag var där. Sen så, hon var också där. Han var där, så slutade med att vi följde med honom hem. Jag kommer att spy honom då. Klenus! Hon är den fjuttigaste shotten jag har sett. Och det där tequila eller? Det här, hon bara, alltså jag kommer. Nej, det var vanligt. För du hällde tequila den där, så du smakade tequila. Hur gamla var ni när ni drack för första gången? Oh, du drack ju på nyår väl? Det var sommaren, vad säger jag? Nyår från 2016 till 2017. Jag var alltså 13. Och jag var, det var ju sommaren därpå. Jag drack, så jag var 14 då, för då hade jag fyllt år. Så jag var 14. Det här är en bra grej. Säg en sak ni hatar med varandra. Jennifer, hon har inte så mycket som man kan hata med henne. Nej, men vad söt. Någonting jag hatar med Jennifer. Att hon är så fucking feg med grabbar. Mm. Alltså om Jennifer bara skulle släppa loss lite, då jävlar skulle bli partaj alltså. Hon har ju så många grabbar, men hon bara nej alltså. Jag vet inte vad hon gaggar om. Det här är ingenting, du vet om det här själv. Ja. Har du tampon? Men jag hade...
tyckte det var skönt. Alltså nu kommer ni tro att vi har haft något jävla bråk eller någonting. Så inte fallet. Att du är en periodmänniska. Ja, jag förstår med det. För när Bella hänger med någon, då hänger hon väldigt intensivt med en. Och sen så försvinner det. Och sen så hänger hon väldigt intensivt med en. Alltså hon och jag kommer alltid vara bästa vänner. Vi kommer alltid vara det. Ja. Men ibland när det blir intensivt med en, då försvinner ju... Alltså, det blir fel. Ni kommer tro att jag hatar henne. Men alltså, vi umgås ju hela tiden. Men alltså, det är så här... Jag vet inte, det är en sån här sak va? Men jag fattar vad du menar. Alltså grejen är såhär, jag är en jävlig periodmänniska, absolut. Men alltså det är inte bara personer. Jag fattar vad du menar. Men typ, alltså ibland älskar du pyttipanna i en hel vecka. Sen hatar du det. Men sen gillar du ägg, sen hatar du det. Alltså det är jag också. Men det kan vara för att du typ tjatar ut, alltså fattar du? Det kan vara därför, när du väl umgås med oss, umgås du med den alltså 24-7. Ja, exakt. Och det är därför man, alltså det är det. Blir en periodmänniska. Ja, exakt. Och det är inget fel med det. Nej, nej, alltså. Gud nej. Det ser hemskt ut. Oj, den här är lite svår, alltså. Mm. Grejen är så här, jag kan säga så här. Om man känner personen, om man har legat flera gånger, man håller på eller vad som helst. Om man kör doggy, för att ni tjejer, ni vet, doggy, då kan det komma muspruttar. Ja, och det är inte vårt fel, utan ja, i alla fall. Då tycker jag att doggy är jävligt nice. Men om man inte har legat med personen innan och det är så här one night stand, då tycker jag att missionären är mest nice. Doggy var nicest. Ja. Gillar ni rough eller så här mjukt romantiskt sex? Passionerat. Rough. För fan alltså. Ja. Jag skulle säga både och. Det är jag att säga. Jag skulle säga både och. Alltså, okej, men ibland... definiera både och, vad menar du? Men alltså, det behöver inte bara vara rough i hela... Ja, ah, det är det också. Alltså, för mig, jag tycker det kan vara både och. Alltså, det är så här... Grejen är så här, absolut. En blandning. Ska jag bara droppa allt? Så här, grejen är så här, att absolut, hårt sex, det är nice som fan. 100%, men om man ska komma så är det fan inte nice, tycker inte jag. Vad tycker du? Ja, det är fortfarande blandat. Mitt emellan, eller såhär både och. Ja, men jag tycker också blandat, alltså absolut. Alltså inte bara om det, hela om vägen. Det är ett one night stand kan jag absolut tycka att det är nice med hård sex. Men om det är såhär kärlek, då kan du tycka både och. I början på ett sätt kan jag tycka att det ska vara mer romantiskt. Och sen i eftertag så blir det mer rough kan jag tycka. Hur ser jag ut? Ser... Varför ingen sagt att jag ser som en clown? Det ser inte ut som... Vad sa du? Att du är den. Och du, jag tänkte jag är du... en clown. Säg snyggaste killen i din skola, namn för efternamn. Snyggaste killen i min skola? För och efternamn. Ja, om jag inte vill säga då. Då måste du dricka. Och sen får du ställa en fråga till henne om hon inte vill svara på en dricka. Okej, okay, såhär. Om du kan få den, du är snyggaste killen i skolan. Jennifer, säg det då. Jag tar en shot. 100% jag tar en shot. Okej, okay, jag ska. Jag kommer dricka för helvete. Jag kommer absolut inte nejma hans namn över hela YouTube, så... Du får chilla lite tills jag säger ditt namn. Här. Kan ni ta en shot tillsammans? Nej, hon har inte frågat mig en fråga än. Det var första. Det var hon frågade mig. Hon kommer inte komma ihåg att fråga mig när jag frågade mig. Fuck you, fuck! Alltså, fuck you, fuck! Okej, Jennifer. Jag vill att du beskriver ditt senaste ligg för mig detaljerat. Detaljerat. Du tog aldrig shoten, Bella. Ja, jag håller koll. Alltså ser ni här? Vad fan är det som mig? Om inte Amanda skulle varit här, då skulle det vara jävla slarveri, hörni. Vänta, nej, jag måste ta en... Jag kan... Nej, jag kan inte. Jo, jag vill bara skåla för 200 000 på Instagram. Om det blir 300 000, ni ska bara veta vad som väntar då. Wow! Jag menar, jag bara, nu får du fan chilla lite. Och gud, jag ser verkligen som en tjortis. Men då kan vi diskutera hur mycket vi har skillnad i utblandning. Har du klunkat halva skit? Men jag bara, jag behöver alltid jättemycket utmaning för annars blir jag. Nu ska jag följa jag ska försöka lägga lip liner nu. Eller läpparna som är typ på. Alltså jag har inte kommit någon vart i min sminkning. Jag är på fortfarande frans, jag har inte utfärdigt allting än. Hur friendzonar man någon? Okej, vänta, det här är jag proffs på. Ja, Jennifer fan bra på det alltså. Det här är jag bra på. Du kallar, nej men alltså du snackar om andra killar med den killen. Så enkelt är det, alltså så här, du har en kille och så bara, alltså vet du vad, jag har massa problem. Och så berättar du om dina problem och sen, du kan inte bara, jag har problem med en kille från ingenstans. Sen, oavsett om du har problem med en kille eller inte, hitta på att du har det. För att när du börjar prata med en kille, och, alltså om du börjar prata med en kille om en annan kille,
Där har du redan friendzonat. Så det är ett jävligt bra tips. Nu håller du på att fixa mitt halsband här. Sen, om du vill. Så, alltså försök inte. Alltså så här, om han sitter i en soffa. Och du, alltså så här, om ni är ett gäng. Ska sätta er i en soffa. Så här, hänga med varandra. Sätt dig på andra sidan soffan. Sätt dig inte nära killen. Där är ett till tips. Ja, alltså det bör räcka. För de behöver fatta att det liksom inte är intressant. Att de inte är intressanta. Så börja prata om andra killar med den killen. Jag vet inte. Jag råkar alltid för en sån där människor utan att tänka på det. Så att jag vet inte. Eller mig var det själv. Men... oh my god, så den var öppen. Men jag vet inte. Snacka om andra killar. Snacka om dina problem. Snacka om saker som du pratar med tjejer om. Jag använder två mascaror. Eller en egentligen. Jag använder den här. Ja, de fattar. Fast jag använder bara borsten för den där, den är slut. Så då använder jag Mary Kay. Vet ni vad det är? Min mamma håller på med det sminkmärket. Shout out till henne. Så kontakta mig. Shout out till Ulrika. Kontakta mig om ni vill ha Mary Kay grejer. För då får ni kontakt med min morsa. Nej, men på riktigt. Ja, den här mascaran är skitbra i alla fall. Så jag använder den borsten i den här mascaran. Okej, sjukaste som hänt under fyllan. Sjukaste. Det här är fan svårt. Alltså, jag måste lyda. Jag vet. Det är Aspudden, 110% Aspudden. Okay, ja. Har inte du den eller? Nej, jag har en annan. Men kör. Ja, vi åkte till Aspudden, vi skulle egentligen inte åkt dit. Vi skulle åka på en födelsedagsfest, men födelsedagsfesten skulle vara på en annan dag så vi missuppfattade. Då åkte vi till hennes crush då. Alltså, är du ens full? Ja. Jag känner mig jättefull, jag känner mig en 8. Men okej. Då åkte vi till Aspudden för att hennes kill crush var där. Han vet ändå att du hade crush på han. Och då var Bella jättefull. Och det då så. Sen så slutade det med att vi skulle gå därifrån. Han råkade låsa ut sig själv. Så att vår kompis som vi var med då. Hennes mamma ville komma och hämta oss. Och då så satte sig Bella i bilen. Fast hon var inte helt i bilen. Och sen så råkar hon mamman köra iväg och Bella flyger ut ur bilen. Och det är den roligaste historien jag har varit med om. Den har jag. Ja, jag ska bara säga att min 18-årsdag har ni. Jag kommer inte säga något mer. Men min 18-årsdag, det är min mest fucked up historia här i världen. Men vill du skaffa familj och säkert? Vänta, är det tequila? Familj, alltså jag vill skaffa en kille och vara tillsammans med han. Alltså, hyfsat länge då, innan jag skaffar barn. Men hur gammal vill du vara när du har en liksom... Alltså, drömsmart liksom. 26-27 skulle jag säga. Vill jag ha första barnet. Sen så vill jag ha bara ett år mellanrum. Alltså, jag, ja. Och så ska jag ha tre barn. Så att, alltså... Eller typ, ja, 26. Sen så typ 27, 28. Sen så 29, 30. Alltså så här. Jennifer, hon ska ta en shot nu. För att vi har nått 200 000 på fucking Insta. Jag är klar här. Klar sminkat. Oh, what the fuck. What baby the... girl. Och fy fan. Nej. Nu rinner det här i munnen. Nej. Jag ska inte sitta här. Jag kan snacka norsk nu. Nej, fy fan vad käften. Vad gör du? Ska du äta den eller? Ja, men Jennifer, du är ett jävla fyllo för fan. Min tutte. Jo.